förlåt om jag alltid hetsar dig, men du måste ju ta vara på det här. Tjena, tjena. Okej, kommer lite a cappella. Ska ta ut snusen. Jag vet att du sover. Känner värmen ifrån din hud. Bara lukten gör mig svag. Men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på. Men bara när du inte hör, det vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på och genom.